Gabriel Olsson, han studsar över bladet. Lindsten skjuter retur i mål. Indra Arsis. Brynäs fyller på. Tre mål skiljer mellan Kalmar och Brynäs efter Mix Indrasis 15:e mål för säsongen. Tillbaka efter JVM-succén. Och efter att den studsat jobbigt för Olsson så är det Lindsteins avslut mot den bort. Jag tar ett tag till här. Nu har gjort ett jättefint mål. Anton Rudin i powerplay. Där styr Larsson och Indrasis! Säger jag för Indrasis. När Billings tar fram den, Larsson styr i första läget. Och sen försöker Stålberg flika.